har vi ganska mycket snö i våran äng. Där kan man inte se så. Ingen har sprungit på den ännu i och med att det snöar ju i natt. Så. Är du för springa? Får jag jobba lite? Ja, tycker du att det är jobbigt? Lite kanske? Vill du ha några kulor? Varsågod, tappar vi ner en i snön. Nu får du springa igen. Jobba på. Usch, jag blir kall om fingrarna när jag ska hålla till mobilen utan handskar. Lite tungt. Ja. Han springer inte i mitten, han springer i kanterna. Jag vet inte om ni ser det. Nej. En fågel, det är den han tittar på. Stackars busken har ramlat ihop av all snö. Fått se att vi har snö och för i min smak då givetvis alldeles för mycket. Jag vill ha gröna ytor, men vi får bita i det och stå ut tills det försvinner. Och så går vi ut igen och den här gången så är det Missy och Saron som ska få springa av sig lite grann. Mor och son. Mitt i detta rum. De trivs att springa tillsammans. Gott om energi. Det måste man ju ändå säga. Jag har sen kuttit i skälkanten.
inte ringer mig. Tack. Sí, por supuesto.